I den här lilla filmen ska vi titta på hur struktar fungerar. Vi ska göra ett litet exempel där vi ska använda oss av struktar. Och det vi kan säga om struktar till att börja med är ju att struktar är ju det sättet man använder sig av för att göra så kallade compound data types, det vill säga datatyper som innehåller mer än bara en typ av variabel. Låt oss säga att vi vill till exempel lagra x- och y-koordinaten av en punkt i rummet. Då behöver vi ju två stycken variabler. Vi behöver en punkt i x-led och en punkt i y-led. Så för att kunna lagra två stycken saker så behöver vi skapa oss en egen nytillverkad datatyp och till det kan vi då använda oss av en strukt. Låt oss börja här. Jag ska göra ett litet exempel här och jag vet att jag kommer att behöva svensk tangentbordsuppsättning. Så utöver standardalternativen så inkluderar vi även filen lokale.h och så börjar vi main-funktionen med att säga set lokalen för LC all ska gälla Swedish. På det sättet så kan vi då få svenskt språkstöd i det här programmet. Nu ska vi göra våran strukt och för att tillverka oss en strukt så skriver vi på det här sättet. Strukt och så skriver vi datamedlemmarna här. För att inte behöva skriva strukt dittan och strukt dattan hela tiden så brukar jag alltid type-defa det hela. Så jag säger type-def struct. Och det vi ska göra idag är album. Vi ska göra en strukt som lagrar information om ett skivalbum. Och det jag vill spara data om är vilken artist som är med, vad albumet har för titel. Jag vill ha en unsigned short som representerar vilket år albumet släpptes och en unsigned short som berättar hur många låtar som finns med på skivan, hur många tracks som finns med på skivan. Nu har jag nu gjort mig en strukt här och det är den där strukten som vi ska använda oss av idag. Observera nu att jag har gjort mig en ny datatyp som heter album. På samma sätt som jag kan skriva int x så kan jag nu skriva album x. För att göra mig ett album som jag kan kalla för X. Så det jag har gjort nu med min strukt är att jag har skapat mig en ny datatyp och den här datatypen heter album. Och vad album är för något, ja, det ser vi i strukten där. Låt oss säga att vi tar och gör ett album som vi kallar för My Album än så länge. Och sen så kan vi fylla det här albumet, My Album, med information. Jag kan säga att artisten till exempel här är Raubtir. Myalbum.title kan vi sätta till, vilken skiva ska vi ta? Skriet från vildmarken kanske. Bra skiva det. Och sen så behöver vi en årtal på den här skivan. Den släpptes, nu ska vi se, när var det? 2010 var det de släppte den skivan. Och slutligen så har vi hur många låtar som är med på den skivan det är. För jag tänker efter 12 låtar på den här skivan. Så, på det sättet så har vi då skapat oss en datatyp som vi kallar för album. Och på det sättet så kan vi då sätta data i det här albumet. Istället för att sätta data på det här sättet så kanske vi vill göra ett annat album, men i det här fallet så vill vi istället ha en funktion som fyller i data i det här albumet. Så låt oss säga att vi gör ett nytt album. Kallar den här för New Album. Och så gör vi en funktion som fixar det där. En funktion som ska heta FillData och som ska returnera ett album. En funktion som heter FillData som alltså returnerar ett new album. Den funktionen ska som bekant returnera just datatypen album.
funktionen heter fillData. Och på något sätt i den här så kan vi då fylla ett album med information. Så vi tar väl och skapar oss ett album här. Ett temporärt album som vi kan fylla med lite information. Låt oss säga att vi tar och säger att temp.artist är, ska vi ta för någon? In Flames. Och sen ska vi ha lite mer data i den här. Temp.title skulle kunna ta den här. Sounds of a playground fading skivan. Temp.year, den skivan släpptes i, ska vi se här, 2011. Och den har antal låtar 13 stycken. Nu har vi gjort ett album som heter Temp. Vi har fyllt albumet med information och sista steget är att skicka tillbaka detta album till den som ville ha det. FillData returnerar ett new album. Vi skulle kunna göra en funktion som skriver ut information om albumet också. Låt oss säga att vi gör en funktion som heter printAlbum. Som skriver ut information om lite album. Vi kan väl skicka in My Album till den här funktionen. Men att skicka en hel strukt till en funktion, det är ju lite onödigt. Så bättre vore att istället skicka en referens till var i minnet albumet finns istället. Så vi skickar pekaren till albumet till den här funktionen. Så, vi gör en funktion som skriver ut det här. Funktionen heter printAlbum. Och denna funktion får lite indata. Närmare bestämt får den en pekare till ett album. Vi kan väl kalla albumet för The Album här uppe. Så det vi tar emot här är en pekare till ett album. Vi ska skriva ut det där albumet. Det blir en massa printf-satser här. Albuminformation. Och massa såna där. Wow, ingen sån. Massa sådana där och sen så ska vi börja skriva ut själva albuminfon. Vi börjar med att skriva ut artist. Och artisten är ju en sträng, en procent s alltså. Och artisten som vi skriver ut, ja den finns ju lagrad i The Album och artist. Observera nu att när du använder dig utav pekarvariabler och struktar så kommer man åt datamedlemmarna med pilen. Om vi ser här nere när vi fyller i artisten i det här fallet så har vi gjort ett vanligt album som vi fyller med information. Då använder vi punkten för att komma åt datamedlemmarna. Men om vi i det här fallet skickar adressen till albumet och tar emot värdet av albumet, det vill säga vi har en pekare till ett album, då når man datamedlemmarna med piloperatorn istället för den annars vanligt förekommande punktoperatorn. Vi har en titel på skivan, också den en sträng, och titeln hittar ju som bekant i The Album, pil title. Vi har dessutom ett årtal som albumet släpptes och årtalet är en digit och digiten ligger lagrad i The Album pil year. Slutligen så ska vi skriva ut antal låtar på skivan.
Och låtarna är ju även det en digit. Och den digiten ligger lagrad i The Album Peel Tracks, kallar vi den. Ja. Och så lite radbrytstecken som vi får det snyggt och prydligt. Så där, på det sättet så kan vi då skapa oss en strukt som vi kallar för album. Vi har en funktion här som fyller data i själva albumet. Och vi har en funktion som skriver ut albuminformationen om ett album. Och i och med att vi i det här fallet använder pekarvariabler till en strukt så är det då piloperatorn som vi använder. Till skillnad från här nere när vi har ett vanligt album, då är det punktoperatorn. Kan vi skriva ut information om det andra albumet också. Vi ger alltså den här adressen till new album. Och på det sättet så kan vi då hantera struktar. Ska vi se om det fungerar. Vi bygger och kör. Och vi ser att vi fick albuminformationen utskriven med Raupti-skivan och Inflames-skivan. På det sättet så kan vi då smidigt och snyggt skapa oss våran egen datatyp, och den här datatypen kallar vi i det här fallet för ett album. Och om vi bara tillverkar ett vanligt album eller bara tillverkar en instans av vår strukt, så kommer vi åt datamedlemmarna, artist, titel, årtal och låtar med punktoperatorn. Medan om vi i det här fallet ger en pekarvariabel till albumet, så kommer vi åt datamedlemmarna med piloperatorn istället. Så där, krångligare än så är dessvärre inte pekare. Snyggt blev det också. Det här var en liten genomgång av hur man använder pekare, och jag hoppas att ni lärde er plenty plenty. Tack så mycket för mig!